jävla besviken. Alla som vill lära sig spela golf. Nej, det funkar. Nej, för fan, vi får ha oss en stänkare. All right, skepp och er välkomna. Mitt namn är Jon Tobor och idag så är det dags att lira golf. Jag tänkte att varför inte en nice, härlig golfvideo? Har vi tur med världen så slipper vi ha regn på oss. Men jag ska alltså möta en person i golf i 9 hål och vi kör hål per hål liksom. Så att vinner man ett hål så har man 1 poäng och så kan man max få 9 poäng. Inga konstigheter, bara good feeling och sköna vibes liksom. Och den jag ska möta är ingen mindre än Jeppson. Hej! Hey, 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 hey. Vi ska ha ett straff givetvis. Det skulle inte vara en video liksom med mig utan straff. Vi har kommit överens om att straffet är att man ska dricka en öl yep. Och motståndarens strumpa. Så och det känns sådär. Uppvärmningen gick ju inte helt som man hade tänkt sig kanske. Men vad fan. Nej, vill du börja eller ska jag börja? Du kan börja. Ja, jag börjar. All right. Och givetvis så börjar man ju ta en pilsner. För att man spelar bäst med 2 öl i kroppen. Kanske 3. Alltså vi båda har inte lirat golf på... Ja. Nej, det är 6 år sedan tror jag. Ja, och jag har spelat med någon. Helvete! Ja. Det är tecken på gudarna! Jajamän! Skål! Satan! Ja, detta kan bli spännande. Ja, för fan. Sluta med någon tur. Ja. Lycka till! Lycka till! Och bra spelat! Det blir oavsett så vi får sluta som vänner. Ja, inga Var fan landar den? Till höger, där jag ser den. Där är den studsar. Nej, är det bunkern? Ovanför bunkern va? Du har inte en boll över. Han frågade om jag hade en boll. Jag är inte riktigt förberedd som sagt. Så det... jag löser. Nämen, vad i helvete! Jag slår inte ett sånt enda dag. Ja, ah, vi är glada. För fan, det här kommer att sluta jämnt, tror jag. Skriv en kommentar, vem tror ni vinner? Jag eller Jeppson? Nu kör vi. Du sitter ju coachet färdig med dig. Ja, jag är en ja, exakt. Tagga igång. Ah, det ska faktiskt vara jävligt roligt att göra en sån här video. Det är lite annorlunda, men jag hoppas att ni tycker det är kul. För att jag tänker att man kan bjuda in andra gäster och så alltid ett straff såklart som passar den människan. Behöver inte vara samma. Och jag tänkte alltså, Jeppson han gör jävligt mycket musik liksom, epadunk. Så att då passar den för med en strumpa liksom. Så jag hoppas fan att jag vinner att han får ta det jävla straffet. Fan du, den var fan inte illa pinkad du. Dina framför bunkern. Inte så mycket längre. Jeppson, vad har du för handikapp mer än det man ser på dig? jag har inte ens grönt kort egentligen. jag kommer inte ihåg om jag tog grönt kort eller inte. Vi båda två spelar max handikapp, så det är ändå rätt spännande. Yeah. Oh, jävlar. Jag tror du fan är inne på 17. Får man slå på en annan tur? Ja, för fan, vi kör ju... Ja, den är inte out, den är ju spelbar. Tekniskt sett. Tänk om man är en sexa här. Nej. Fan, en skit. Jag såg fan en skit. Jag tror jag vet vad den är, men jag ser inte. Jag slår så jävla högt och så är så dålig film. Va? Ja, fan, perfekt. Oh. Ser inte var den landar dock. Du! Den var jävligt bra! Så. Jävla pops! Dan i helvete. Bra coach, han är skitnöjd. Jag kan fan inte förlora mot en epa-raggare liksom, en epa-dunksnubbe. Det är fan omöjligt. Gör jag det så blir jag fan, nej. Nu börjar det, alltså efter första hålet redan. Jag hatar att förlora. Ja, det är helvete nu att jag har en bunkerjävel framför mig. Det är lite, alltså är det ju... Är det, och du, jag hade visst det. Är det jag som kör som längst fram? Ja. Lite tips, vilken klubba? Har du några... Den bästa klubban här. Coachen, klubba. Bara ta en klubba. Kör driver. Han försöker synka mina klubbar. Försöker du stoppa otursklubbor i min bag för fan. Är det min klubba? Va? Ja, fan. Oj. Ja, men den rullar. Alltså den är ju inne. Nej. Lite hårdare. Lite lång du. Riktigt snyggt. Kalla mig Jonte Woods. Jag slår faktiskt.
Jonte Woods, Jonte Woods. Ja. Inte mycket att säga. Det var snyggt. Aj! Det är för hård igen ju. Ja, den är inne i alla fall. Ja, men den är bra. Rulla då. Åh! Den är bra, Jeppe. Ja, den får du fan av mig. Den är klar. Jajamensan. Ja, ett poäng. Coachen flippade. Han skulle få en sån skitbrev. Jag tänkte med det. Jag bara, han får sätta mig där borta. Fan, jag såg det precis i ögonbånen jag skulle ha där. Det är ju bäst att flytta dig. Jag är en boll. Kan man sluta med dryhund där med? Coachen är besviken. Ja, men seriöst får man det. Coachen är besviken. Alltså ja, det får jag, men du får inte pegga upp. Nej, okej. Men du kan faktiskt få pegga upp på mig där. Ja, ja, vi är skicka. Vi har undantag. Coachen säger att det är undantag. Ja, men det är undantag. Ja, du får pegga upp. Men det är en ölboll. Om man tar 50 meter, då måste man... Vilken gräv du gör värsta jävla... Jag hörde att markföretag vill anställa dig. De vill ha någon som kan gräva. Nej, det var faktiskt skit. Nej, förlåt, man får inte göra det. Bara andas nu, Jeppsson, och ta det lugnt liksom. Och tänk att det är bara ett dåligt slag, det är ingen dålig runda. Nej, som du sa, dåligt hål, det är ingen dålig runda. Nej, får jag säga. Jävlar. Det är nästan brusligt. Ja, nej, men den är i alla fall framme då. Ja, där blir min. Så den är faktiskt det. Där får du inte pegga upp igen. Grävmaskinisten. Någon jävla motor får du fan vara. Snett så in i helvete. Men den är ju framåt. Ja. Alltså jävlar vad jag slår långt. Alltså jag träffar ändå trädet och den landar här. Snett. Kul att man kan fucka upp ett så bra utslag med en sån fantastisk konstig pitch. Jeppsson, det går så där för han om jag ska vara helt ärlig. Men det är nog, alltså har man ett dåligt hål sen blir man nervös. Jag tror att jag måste spela ett dåligt hål för att han ska få självförtroendet. Och jag tror, alltså nu min egen prognos, tror jag att jag kommer spela dåligt nästa hål. Eftersom jag brukar ha två bra hål, ett dåligt. Just nu har jag ju haft tur alltså. Jag tror alltså jag måste ha turkallningar på mig eller vad fan som helst för detta är sinnessjukt. Så är jag. Det var snyggt faktiskt. Ja, den kom ner här alltså i höga gräset igen. Du behöver inte ta bilen, du kan nu gå. Vad fan, den landar i gräset? Han fuskar. Ja, han fick plikt ett slag. Ja. Den är bra, lite långt. Alltså ja, nej. Jag sumpar. Alltså hålet. Men det jävla pisslaget, ska du vara glad att den är inne på green ändå? Ja, den är inne på green! Ja. Fyra. Den är bra. Lite lös med det, man får vara nöjd. Den är faktiskt okej. Okay. Och du sätter inte heller? Nej, jag skjuter ingen hav. Två poäng alltså, det är, vad tänker du nu? Alltså, jag tänker väl att jag kanske lägger mig strategi lite. Ja, vi är coachen. Lite mer käringenslag tror jag faktiskt. Nästa håll är holding one chans. Ja, men jag tror Janne... Järnöja, nu slår jag bara på rampen. Mm, ja, jag tror med här för det är kort hål, håll i rampen. Här är du en skvätt. Vadå, vad är det för taktik ni kör? Ja, det är... Berätta för mig, det är inte taktik. Ja,
Det är inte så mycket med golf att göra kanske. Nej, men det är detta doping här? Hur spelar epadoksmästare än ja. Golf? Nej, men när man... Vad fan bland det fan? När man inte kan slå golfslag får man ju göra något annat. Så. Vad fan har ni mitt plastglas? Han har ju passat att blanda grejer. Jävla dårar. Vi måste göra någonting för att vinna. Det visste att det skulle gå så här illa så det hade reservplan. Jajamän så. Nej, alltså börjar du spela bra nu? Då vet du. Då är det min förtjänst. Du har inte varit så orolig, tror jag. Det måste vara helt ärligt. Hela jävla stämlar. Ja, här ser man ju då att Jeppsson grävmaskinist AB har varit och grävt. Ser man det? Inte hela pinkat. Det hade varit spännande om jag gör hole-in-one på min första golfvideo. Kanske slå en 8 då. Jag slår en 9 då. Tiger Woods, Tiger Woods. Tiger Woods. Nej, yes! Har du något quick på gång? Ja, det har jag. Det är lite grann. Lite låtar, lite gigs. Nästa låt. Början på juli ungefär. Med Elof Benny. Men inte exakt spikat datum, men det är på gång. Så runt juli så blir det i alla fall ett låtsläpp. Jag har ett jävligt bra gig på gång som jag ska ha på hemmaplan. Men det blir nog augusti-september. Så det blir hemmaplans gig och det ska bli jävligt roligt. Det blir första gången. Jag har kört Kristianstad till Hässleholm innan. Men Knislinge, där kommer det smälla. Det blir inte mer hemmaplan än så faktiskt. Har du gjort? Dags att söka skydd igen. Det är bättre. Alltså, jävla läget! Vilken är världens sämsta coach? Håll käften! Jag tror också på dig, Jeppe. Kör! Vad är det då? Four! Nej! Nej! Jag får inte ihjäl någon i alla fall. Ja då. Nej! Är det fjolligt att köra putter härifrån? Får det bära eller brista? Rulla för helvete. Rulla då. Lite mer vänster. Den där ska du fan vara nöjd med därifrån. Jag slår mitt tredje nu. Och jag tänker sätta denna, bara så du vet. Jag kan inte glädjas med det, du får ursäkta, men det går inte. Nej, det tror jag, det är på liv och död nu. Ja. Tänk dig strumpan. Ja, jag får säga, fy fan. Mina strumpor i tre dagar, jag haft dem hela helgen. Mate face. Jag bytte strumpor idag, vilket är stort jävla minus, kan man få sen. Nej, jag gör inte det. Det var ett skämt. Prank. Sitter han, tack. Ja, jag har fått en jävla låt på huvudet. Alltså, vad gör du? Men du psykar man med din jävla Tiger Woods-låt. Jag har fått den på huvudet. Du psykar mig! Titta. Nej. Snyggt! Ja, det får du. Du, jag tror ni har 3 poäng till mig nu, Jeffson. Vad tänker du? Alltså på riktigt nu? Nej, alltså jag vet. Alltså, jag tänker att det är kört ju. Hur många håller du kvar? 6. Ja. Jo, men du har det. Det går åt, alltså så, men det är jävligt tufft. Men jag kan säga att jag har aldrig spelat så här bra golf. Nej, alltså, du spelar hela mitt liv. Alltså, jag har aldrig spelat så här bra. Nej. Alltså om man tittar på mitt handicap, alltså jag har maxhandicap. Och alltså jag har inte spelat en runda på 1,5 år. Ja. Alltså, och då spelar vi och då gick det åt helvete. Ja. Jag har inte slått ett golfslag på 5-6 år, tror jag. Men det är ändå acceptabelt. Jag har ändå inte spelat så här bra länge. Alltså så. Jag vet, jag har slått mycket sämre runder detta, det kan jag säga. Ja, jävlar. Jag började med, jag har spelat i band hela mitt liv. Alltså rockmusik, blues, reggae, pop. Sen kom det in på en slump, där med epadunken faktiskt. Som sen blev större och större. Och just, jag kom väl i rätt tid med. Då blev det, när det blev som hypas 2022 sommaren där, så blev det ju epadunken. Det var verkligen det året. Så att visst, det var lite tur, men också... Ja, jag har skrivit låtar i hela mitt liv. Allt på musik liksom. Så jag skulle börja som låtskrivare i Ghost Records, som sen blev att jag blev signad som artist. Det var verkligen inte planerat alltså. Långt ifrån, men det är nice. Sen får vi se lite vad som händer i framtiden.
Har du något råd? Nej, men ska jag vara helt ärlig så... Ja. Du slår lite åt höger, så siktar lite åt vänster. Alltså du slår lite åt höger innan. Ja. Framåt där. Det där är ju hur lugnt som helst ändå. Visst, det är inte fairway, men den är inte helt... Ja, det är ju inte som... De andra. Ja. Är den över? Är den över? Helvete vad gött! Jag satt den. Men jag letar inte på något förrän jag ser det, kan jag säga. Så när jag inte säger att det blir bra, det kan gärna bli ett rent åt helvete. Nej, kolla! Han fick in igen. Nej. Vad händer nu? De sticker. De drar iväg. Vad händer? Det ser ut som att vi är på fel hål. Vad var det? Fyra? Ja, och det står fan inte fyra där. Så, ja, de är på upptäcksfärd där. Kul när man... Wow! Vi är på fel flagg. Kul när man för en gång ska slå hyfsat bra. Men vet du vad det roliga är? Jag måste putta ifrån, så jag får putta ut dit. Det nej, det är där bak. Ja, det är helt sjukt. Så vi säger 100 meter putt nu får jag inte, för du ligger ju där på den där greenen. Ja, antingen är om jag puttar ut ditåt, men det är grus, så jag måste tyvärr ut på fairway där. Nej! Tiger Woods, åh Tiger Woods. Sen har han gått. Får jag plinkta här framme? Den är snygg! Jävla gött slag jag får till faktiskt, måste jag säga. Du nästan kunna tro att du vill förlora med mig. Ja, nej för fan alltså. Jag går in för detta, men det är synd bara att jag inte spelar så jävla bra. Det var inte det han sa till mig. Jävlar! Vad sa du? Han träffade ju inte ens bollen ju! Vad var det här snacket med marknaden? Vad var det? Alltså det... Det är den du ska träffa. Det är den du ska träffa. Ja, men Jeps, han sa, jag har inte hört Jeps att sätta på en annan. Ring oss på mejlen i beskrivningen. Skiter i musiken och Youtube, gör detta så här. Gräv upp golfbanor. Plastglas. Tackar. Kameramannen. Plastglas. Tackar. Och även Vigelit, man ju. Får inte glömma mig själv, för fan. Nej, men jag tänker vi kör ju en liten supa. En liten stänkare. Skål. Skål allihopa. Skål. Skål du med. Och så kör vi Tiger Woods. Tiger Woods. Nej, men alltså jag måste säga jag diggar din taktik. Låta ju inte vinna på tre hål. Ja. Spyr skit. Ja, men exakt. Jag kände att man behöver börja lite underlägg för man ska lägga fan i det liksom och skärpa till sig. Så jag tror att det är nu det vänder. Men problemet är bara att jag hittar inte bolljärden nu, så det... Jag backar dig för det kan bli att jag skjuter in i golfbilen. Jag ska inte verka fjollig och dryg, men jag ligger under. Det här var ett gött fått ut en liten bit. Ja, flytta ut skiten ordentligt. Mm. Ut med en klubbling, kan man. Ja, det får du av mig. Nu är vi här igen. Kan gå åt helvete. Kan bli riktigt bra. Helvete! Jävlar, Jeppe! Ja, det är ett bra slag ändå. Så du har, alltså vadå, så Jeppsen har två coaches? Ja, okej. Okay. Nej, det har jag inte fått. Men fan vill du ha med Jonte liksom? Det jag sitter och lyssnar på är Tiger Woods, Tiger Woods. Det är det, Vigge han kan om golf. Det är den låten. Och ändå är han ny coach. Ja, precis. Nu har jag nivån på det. Nej, kör fram där. Var är min då? Men jag tyckte din landade... Kolla besviken då. Nej, fan, han ljuger. 20 gasen. Fan. Ja. Sick, ett jävla slag. Ja, det är faktiskt sjukt, det måste jag säga. Ja, jag hittar tvär inte min boll. Och Jeppsons ligger ju jävligt bra, men han får putta klart i alla fall. Och vi får se hur det går. Men jag förlorar en poäng här helt enkelt, så det står 3-1. Fan, vad dåligt. Jag får inte ens in skiten på green. Det är jävla tur att jag inte hittar min boll, för du hade losat hålet med de puttarna. Jag kör en sån här, för jag tror det var bättre om man inte siktar. Ja.
skit. Ja, ett poäng i alla fall, det är allt något. Bara dra till bollajävlen. Eller getingen. Ja. Jag har inte gjort denna provslag heller. Nej. Ja. Fan vad bra. Det är därför jag valde dig att spela mot dig först. I min första golfvideo. Ja. För jag tänkte här att bättre att spela med någon som är full så vet jag var ribban ska läggas. Ja, nu ska jag fan i mig ta mig en juice. Eller... Har du vodka? Ja men lite, alltså det finns kanske till en grogg. Men vi kan ju ta den så kan vi ju dela lite. Ja men sitt inte och göm. Nej! Den är out. Den är out. Så du får ingen ny boll då? Nej men för helvete! Den är out. Ja den funkar väl. Den är spelbar. Ja, snyggt. Den är bra ändå för att den kommer ju fram. Ändå, den går att spela in ifrån. Ja, det är det jag menar. Så egentligen så var det fan skit samma. Ett pisslag blev ändå ett okej slag. Funkar. Allt, varenda jävla droppe ska med. Punkt slut. Jag ser den. Det är vid trädet lite till höger om. Jag slängde dit min där för droppa. Men det är min andra boll så att jag slår på 3, 4. Jag slår mitt sjätte. Men jag är inte fan jävlig ändå alltså. Vi får se nu. Oh, nu slår han övningsslag med. Det är äppligt inte. Helvete! Dra tiden jäveln igen bara. Åh, det är fan bra! Kul om den har studsat mot trädet och fått den i huvudet. Ja. Där. Den är inne i alla fall. All right, nu ligger vi här på lika många slag så att vi ligger typ lika långt ifrån. Så nu är det ju hur mycket vi puttar liksom som kommer avgöra. Det känns ju som att jag spelar mot oddsen just nu för det känns som att jag kommer att lossa detta hålet och sen kommer att lossa nästa och sen så är det kört för mig. Jag puttar härifrån, det kanske man inte gör i vanliga fall men så är det. Ska man skratta eller ska man gråta? Alltså det är lätt. Såna barn eller? Ja. Så du gör barn. Och den var Jeppe. Oh. Helvete. Nej. Fan, skulle jag du får den. Tar jag. Ja. Men det är med, det är med. Sätta ja, du får sätta den om du vill. För att jag har inte sett någon hit. Jag har fått den. Nej! Ja men Jeppe. Vänta, du fick det men sen så... Men du sa jag fick det! Sätter du den här alltså, jag... sätter du den här så kan jag säga att du fick den förra. Nej. Nej. Jag fick första. Ja, nu får du för fan. Vad tycker vi? Fick han första eller ska jag... Ja. Alltså vad fan är det som händer? Du sex puttar därifrån. Men vad tycker vi alla får rösta? Jag fick första. Han får. Okej, vad tycker du? Smil. Fika. Han får jag första. Okej, okay. Men du menar, vänta du. Du menar att om jag sätter min härifrån. Ja. Så är det lika. Ja. Ja. 3-2 då till mig. Bara för att man är snäll. Han jävlar har ju suttit och bjudit mig på jävla grogg nu ja, så att det... har jag väl inte. Han är min coach, han gör allt sämre ditt spel. Ja, jag märker det. Jävlar, vad långt till höger mig. Jag skulle inte rakt fram. Eller? Jag ska ha en ny boll. Då har jag vän på istället. Jävlar. Den kan du spela på i alla fall. Men nej, ni hittar den va? Alltså det är helt jävla hopplöst, helt ärligt. Hur i hela jävla bomben kan jag lyckas slå så jävla dåligt? Så jag slår mitt tredje nu så jag kommer slå mitt fjärde sen. Visst, nu ligger inte han jättebra. Men alltså, det är så varje gång jag spelar. Jag spelar så jävla ojämnt. Jag kan spela skitbra och sen helt plötsligt så bara går allt åt helvete. Det är lite sommar ut när det går där. Ja, det är lite faktiskt. Det är lite illa sommarvis över dig.
Ska du inte göra en Ida Sommar-visa remix? Jo, Epa-dunk-remix. Ja, nu valde vi att släppa förbi några eftersom vi är så jävla dåliga och slår oss in i helvete dåligt. Fast då, det roliga faktiskt var, nu kan man ju snacka lite högre, det var att de var inte mycket bättre än oss. Det var lite skönt att känna att, ja men fan, det finns folk som också, har problem med det. Nej för fan, vi får ha oss en stänkare här. Det är inte mycket att hurra för, men... Det får börja till golvspelarna, vet du? Ja, det får börja till golvspelarna. Ni får ta det. Ja. Skål. Skål då. Den är bra. Alla som vill lära sig spela golf, se och lära. Nej, det funkar! Ja, det gick över! Så var det! Ja. Fan, ingen cruising på golfbanan. Nej. Ja, nu har jag kört och letat. Och jag har tyvärr inte hittat min boll. Jag har kört och letat hur länge som helst. Alltså, nu har vi varit på golfbanan jävligt länge. Det kommer ju stå 3-3 nu, men vi får se hur Jeppsson spelar här. Men den är bra. Helvete! Ja. Tiger Woods, shalalala, Tiger Woods, shalalala. Dolly! Ja, nu har han den. Tydligen inte. Han missade honom. Ska jag vara helt ärlig, jag hade kunnat droppa och kanske vinna för han puttrar som jävla åsna. Det är kuken alltså. Får. man bara hör alla träd så den studsar emot. Ding ding ding. Jävla vilket knack ju. Det blir. Jag får nog droppa i alla fall. Alltså 1-2. Vad är tack. Tre. Ja. Jag ska mitt fjärde. För jag som vill lära att spela golf. Se och lära. Helvete! Eller om man vill lära sig rensa gräs. Bra slag! Men du igen. Äntligen. Äntligen! Och så var det fortfarande jättebra. Ja, men det var ett dåligt slag. Ja, men jag släppte den här skiten alltså. Den är out. Alltså, Jeppsson. Ja. Den är out. Ja. Vill du ha en boll till? Den är rakt i alla fall. Det är framåt. Kolla nu. Ja. Ni som vill lära er att spela golf. Nu kommer det, ja. Titta. Se och lär. Out. Den är out. Out eller out, ja. Jag ligger ju en out, sen tredje, fjärde, jag slog ju femte, sjätte, nu kör jag out, nio. Får jag skratta nu? Han har tappat det helt! Han har tappat det helt! Ja, det har gått helvete. Nej, det är inte jättemycket kvalitet på det alltså. Är det god egentligen? Det var jävligt bra. Lite snöja, men... Det är inte klen, men vad fan. Fy. Det kan säkert vara. Alltså grejen är att Jeppsson, sätter du din nu, ja, så måste jag sätta min. Okay. Så vi lika detta hållet, annars går jag upp en. Tiger Woods. Nu är det allvar. Kan jag knocka den ner? Nej. Oh. Ja, jag måste visserligen sätta min. Ja. Du får din. Och så ser vi om jag sätter min. Man kan ju göra en Jeppsson. Ja, gör som det. Vi kallar det.
Nej. Nu är det spännande. Två hål kvar. Och sen så ska du få dricka. Nej, sluta. Det är inte klart än. Ja, det är sant. Kuk. Fan, vad det roliga. Ja, jag får ju slå en ny. Jag slår det först. Fan. Kan man hålla käften? Vad fan de än gör där borta? Ja, den är så jävla snygg. Han ligger där på två och slår sitt tredje. Ja, jag spår mitt nionde. Lutar ingenting. Nej, det är så jävla. Fyra, femte, sjätte. Det hålet. Allt står i för sista hålet. Det är jävligt spännande. Är sista jämnt. Hålet nu, det är jävligt, det är jämnt nu. Men det är för att jag har ju insett att ni har ju, han har ju flyttat i min och pimplat i sprit liksom. Han har ju infiltrerat. Ja, så att det är lite sant. Men nej, det är spännande. Ja, det är ju så jävla bra slag. Riktigt god. Ja, mot bunkern. Det kan hända att du ligger i bunkern, men alltså det kan vara att du kommer över med. Riktigt bra slag i alla fall. Tack så mycket. Vi håller tummarna. Vad ska jag göra? Antingen tar jag en driver till och chansar det, eller slår jag en femma. Lejer den. Gick den ut också? Jag såg in, den var värre. Jaså? Ja. Jag slår alltså mitt tredje, sen slår jag out igen, så jag slår mitt sjätte. Nej, jag ska spela på den jävla bolljävlen och tror mig du ska 5000 putta. Jag slår mitt sjätte nu. Jag slår mitt sjätte nu och jag kommer slå mitt sjunde där. Ja, jag kör. Helvete, flyttar jag. Vad fan funkar inte? Fan vad det är gött att det är ombyta roller. Det är lite Ida sommarvisa med dig nu tycker jag. Ja, lite så faktiskt. Men vad fan är min boll då? Nu ser det ju tyvärr ut som att jag losar det här. Det är... Nej, men det är helvetes hemskt alltså. Det är helt sjukt. Alltså, jag spelar riktigt, riktigt dåligt. Bra slaget. Du slår lite andra? Jajamän. Jag ligger där på åtta. Där framme. Jag kör en åtta nu faktiskt. Ja, jo, men det är trevligt. Ja, det är så in i helvetes bra du spelar nu. Så fan ett enda bra slag, det är helt jävla hopplöst. Men du, här är det första jag antar, fy fan. Ja, men det är helt sjukt. Ja, men jag har ju spelat som en åsna nu. Det är helt sjukt, jag ligger på 9, du ligger på 3. Ja, det är riktigt. Eller 2 ligger du på. Ja, 2. Oj, vad fan. Kolla, det är nu det kommer. Två. Alltså fattar ni i en golfvideo att detta händer? Han kommer spela som en åsna nu. Ja, men det är ändå på det. Ja, den är nog rätt godkänd tycker jag. Ja, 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 ja. Men ja, nej, det är inget mästarslag. Nej. Han ska inte vara så stor i käften alltid. Alltså nej, det är helt jävla hopplöst alltså. I med dig då. Ja, nu måste du sätta. Tack för bra matchen. Gud match. Gud match. Mycket bra match. Ja, vi drar väl till straffet. All right, då är det dags att bli lite, dags för straffet här. Så att han drar av sin strumpa. Och så ska alltså, ja, du får ju hälla julen in. Fy fan! Aj. Ja, oh, fy fan. Ja, en hel golfrunda ström. Ja, fy fan. Ah, ja, vi kör i alla fall. Tack som fan för att ni tittat. Glöm inte att tumma upp den här videon. Lämna en kommentar och prenumerera med ringklockan i. Fan, okej, ja, ifall denna kameran dör så har vi denna också. Här, håll den bredvid.
För eftersom vi har lite minneskort på den. Men här, den filmar också. Nej, jag skojar. Fan, äckligt. Bara tanken. Let's fucking go. Nej, fy fan, äckligt. Aj, fy fan! Sluta, sluta! Fy fan! Oh. Jag försökte mitt bästa! Epa-socka! Ah, fy fan, vad sjukt! Jag ska ha rematch, tro mig, jag ska ha rematch med Jepson alltså. Det bästa är om man sätter på sig strumpan.